Jag heter Stina och är användare av Koloplastprodukter. Koloplast är ett företag som verkligen lever upp till sin mission, nämligen att göra livet enklare för människor med intima vårdbehov med hjälp av deras produkter och tjänster. Och idag skulle jag vilja berätta för er om en fantastisk tjänst hos Koloplast, nämligen Koloplast Care. Koloplast Care är deras kostnadsfria medlemsprogram som ger råd och stöd till människor som är användare av stomiprodukter och kontinenshjälpmedel. Något jag gillar med Koloplast Care är att man direkt kommer till ett personligt och varmt team som är beredd att svara på alla produktfrågor som vi användare har. Jag tänkte att vi skulle hälsa på en del av teamet idag för att ställa några frågor kring deras arbete. Vilka är det som ringer hit till er på Koloplast Care? Det är användare som använder produkter för intim hälsovård. De som har besvär med kontinens för blåsa och tarm och även de som är stomiopererade. Och vad tycker du är er viktigaste uppgift, Louise? Att vara ett komplement till vården. Kunna svara på sådana frågor som handlar om vardagen för användarna. Vilka frågor är er expertis och finns det någonting som ni inte pratar om på Koloplast Care? Ja, inom produktrådgivningsteamet så har vi ju gedigen kunskap kring våra produkter men också särskilt hur det är att leva med de här produkterna i vardagen. Vi ger inte några medicinska råd men vi sitter inne med väldigt mycket kunskap och kan stötta i väldigt mycket i stort och smått och olika situationer som kan uppstå i vardagen i att vara en användare av produkter i intim hälsovård. Jag håller med Madde helt. Vi är ett team som användarna behöver ha där ute som stöttning. Vad skulle ni säga är det bästa med ert jobb? Ja, det är så fantastiskt kul att kunna finnas där och vara en stöttning till våra användare av våra produkter. Alltså man lämnar jobbet med en väldigt varm känsla i hjärtat varje dag. Att man faktiskt har gjort skillnad. Man har kunnat svara på den här frågan som kanske gör att vardagen blir lite bättre för en användare. Och sen också att vi får en personlig kontakt. Det är ibland bara ett samtal och sen så hör de av sig vid behov. Eller att vi har en löpande dialog och se hur kan vi stötta dig i din vardag för att få det lite bättre och så som du vill ha det. Så det, man blir varm i hjärtat när man går hem för dagen. Mm. Jag instämmer helt där. Det är kul att gå till jobbet. Mm. Till Koloplast Care kan man vända sig med de små frågorna som man inte alltid vill belasta vården med eller om man behöver hjälp och råd snabbt. Det ges en möjlighet att kombinera vårdens medicinska erfarenheter tillsammans med Koloplast produktrådgivningsteam och det tycker jag känns väldigt tryggt. Om du vill veta mer om Koloplast Care och vad det har att erbjuda så besök gärna Koloplasts hemsida. Det är de små råden som kan göra den stora skillnaden.